I den här videon visar jag dig varför du ska använda bakpulver i din diskmaskin. Även om diskmaskinen alltid gör våra tallrikar riktigt fina och rena, måste diskmaskinen med tiden också rengöras. Och det bästa sättet att göra det är med bakpulver. Detta rengör inte bara diskmaskinen, utan steriliserar den också i slutändan. Jag ska visa dig hur det fungerar. För att göra detta måste du sprida bakpulver på botten av diskmaskinen. Börja med att ta ut korgen en gång. Om du inte har något bakpulver hemma, länkar jag till det i videobeskrivningen nedan. Vi har nu spridit detta över hela botten av diskmaskinen. När vi startar maskinen nu kan bikarbonatet se till att maskinen rengörs riktigt bra. För att förstärka eller förbättra denna process tillsätter vi också vinäger. Vi häller det i facket där vi normalt lägger diskmedel eller diskpulver. Fyll facket tills det är fullt, då kan vi stänga det. I kombination befriar detta diskmaskinen från bakterier och avkalkar den dessutom. Nu bör du välja ett mycket högt program med hög temperatur. Jag använder nu det högsta programmet som finns på maskinen, vilket är programmet för kastruller och stekpannor på 70 grader Celsius. Nu låter jag maskinen köra igenom helt utan disk. Därefter ska diskmaskinen vara bakteriefri och som sagt avkalkad. Det är bäst att göra detta minst en gång varannan månad, kanske till och med var fjärde vecka, beroende på hur ofta diskmaskinen används. På så sätt är diskmaskinen alltid ren och håller mycket längre. Vill du också veta varför du ska torka dina glasögon med rakledder? Titta då på videon som jag länkar till här. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.